har sett hur du går förbi. Och jag har tänkt, tänk om det vore vi. Jag skulle ge vad som helst bara för att få vara nära. Om du fick se, om jag fick visa dig hur allting är och vad du är för mig, då skulle du nog förstå att jag vill bara få vara nära. Vore jag din för en dag, om det var vi du och jag, då skulle du se, du skulle förstå. Lyssna till ditt hjärta som vet vad du känner. Det finns ingen annan än du som bestämmer. Lyssna till ditt hjärta, du har allt inom dig. Och det finns ingen någon som kan ta det ifrån dig. Så lyssna till ditt hjärta.